Jag hälsar just dig välkommen till kkrm.se. Det här inslaget görs i samarbete med WIP VIP, Emissious Productions, Kompani 56, Skylt och Dekor. Det sponsras av Blomsterkiosken, Stars and Stripes, Holmgrens Bil och Andreas VB. Titta och lyssna, Kåkon här tillbaka. Jag står här med Jesper, som vi spelade i Kåkon förra året. Välkommen Jesper. Match idag mot Karlskrona. Förlust 2-5. BD, varför har varit Karlskrona? Han jobbade hårdare än oss, ville vinna mer än oss. Var det bara att testa på de flesta puckarna. Ja, körde större på gången helt enkelt. Senast gjorde ni ju en riktigt bra match. Varför flöt inte på lika bra idag? Svårt att säga. Jag tycker att Karlskrona gör bra jobb. Ligger på och sökt upp i banan. Och vi gör mycket fel. Kastar puckar här och där. Och de får vända på oss hela tiden. Och, ja, de spelar bra. Vi spelar mindre bra. Är det så att rugby är klart så kommer vi bli bättre ju längre säsongen lider? Ja, vi får hoppas att vi blir bättre än så här, annars får vi inte mål. Jag såg er mot Timrå. Där fick ni ju en malrumstart. Men då arbetade ni i Europa. Ja, det stämmer väl bra det att vi andra perioden mot Timrå gjorde vi också ganska bra. Men det var inte heller någon bra match. Så på hemmaplan har vi inte spelat bra givetvis, tyvärr. Men det brukar ju jämna ut sig under en lång serie. Ja, vi får titta lite på video och ta oss själva, titta oss själva i spegeln och liksom, ja, inse att vi måste jobba mycket hårdare än vad vi gör. Jesper, jag måste ta upp en annan sak med dig. Det blir ju ett himla liv på alla sociala medier att de folk trodde att du smutskastade Karlskrona med att säga att det låg fel geografiskt. Att vi ligger där som vi ligger i Afrika, kan inte du hjälpa eller någon annan. Och att det var ett rörigt första och så var det också. Ja, absolut. Ja, du berättade för mig innan att folk har tagit illa upp och sådär. Det har aldrig varit min mening överhuvudtaget. Så jag ber om ursäkt om det är någon som har tagit illa upp. Så det, för det vill jag verkligen inte. Tyckte om att vara Karlskrona och en jättebra klubb att vara i. Så jag har inget mot dem och hoppas att de har mig. Nej, och hockeyvärlden är ju liten, så det kan mycket väl bli en återförening om morgon och framtiden, så är det ju. Absolut, det vet man aldrig. Nej, tack så mycket Jeppe. Tack, och fortsatt lycka till den här sången.